Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag åt folk så har ju Verge kommit, så jag tänkte vi skulle ta och köpa den. Men glöm inte att använda den support a creator-kod där. Chris Whippet heter jag där. Kan man ju använda om man ska köpa skins. Det kostar ingenting, det är bara att det hjälper mig som creator att fortsätta med det jag gör. Så gott folk, då har vi alla de här nya skinsen och Diverge, den var snygg. Jag tänkte vi skulle köra några matcher och hoppas på det bästa. Vi ses i matchen. Så där som gott folk, då ska jag spela in det här introt för sjunde eller åttonde gången. Det har gått så där, om jag ska vara helt ärlig. Men så är det med det här gameåret. Det här är ju som så ofta. Nej! Ska han hoppa i riften där eller? Nej. Jo, nej! Åh! Jag trodde inte han skulle hoppa i riften där. Som så ofta nu på sista tiden så är det ett one-shot. Var ska du gå någonstans? Eller flyga kanske man säger. Shit, vad hon teleporterar. Vad är det som händer? Nej! Hon laggade fast i luften och så flyttade hon sig precis. Alltså, ser ni hur den här människan laggar? Eller vad är det som händer? Ja, men kom igen. Hur ska man kunna träffa det här? Jag tror jag får vänta tills hon har laggat fast igen. De når inte fram, va? Vänta tills hon laggar fast och sen skjuta henne då. Om hon laggar fast, det vill säga. Nej, nu verkar det som att lagget har släppt här. Nej, det där var inte meningen. Där! Så som, nu satt hon fast i luften. Vad är det? Hur blir det så där egentligen? Det måste ju vara för att det är dålig uppkoppling. Vad sa vi? Ja, one shot, ja, det ser ni att det är. Det har blivit sjukt mycket one shot här på kanalen på sista tiden. Och det kommer bli mera one shots här på kanalen definitivt. De här avsnitten spelar, jag vet ju inte när de här kommer upp dock. De kanske blir 4-5 dagar gamla, jag vet inte. För jag kommer ju spela in nu ett gäng av de här avsnitten och hoppas på att jag får några riktigt feta vinster. Nu när det här gameåret finns, vart är där den? För jag antar att det här gameåret inte kommer finnas för evigt. Så jag spelar typ bara de här det här gameåret just nu. Så förhoppningsvis så kommer det väl komma ett gäng med sådana här videos i framtiden. Beroende på hur många vi vinner. Nu kan det ju i och för sig vara så att jag lägger ut videos där jag inte vinner också. Om det är bra matcher. I regel så brukar jag inte lägga ut videos där jag inte vinner om det inte är någonting speciellt med dem. För jag gillar inte, ajajaj, det var nära. Jag gillar inte att lägga ut videos där jag bara förlorar, det är tråkigt. Det är inte så roligt att kolla på heller. Det där var nära hans mage. Du. Det är lite mäckigt att skjuta när man har ballonger så här, för det går så himla snabbt. Ej! Nej! Där som! Hej, hej! Nej! Det såg ut som en träff. Dead! Så går det när man håller på och gängar upp. Nu är det i och för sig solo mot duo här, va? Så att det är klart att de kör två mot en. Så gott folk, då har vi en loadout här som är nästan 100% i. Vi behöver en silence, eller vad heter det? Suppressed sniper också, sen är vi klara. Sen är vi klara. Med våran loadout. Där har vi en suppressed. Är jag ganska så säker på i alla fall.
Det är väl bara suppressed sniper som är legendary nu för tiden. I think so, yes, I think so. Nej, men. Är det någon rackare som vill attackera här? Där, Blue Dream! Där tog din dröm slut. Det var ganska nice faktiskt. Om jag säger det själv. Vissa skott, vissa snipes är... kan jag tycka är snyggare än andra. Som det där, det var ändå en flick i hastighet åt sidan. Nej, jag vet inte, jag tyckte det var nice. Skriv i kommentarerna, gott folk. Skriv äpple om du tyckte det var nice. Vart ska vi ens? Vart är cirkeln? Hit. Okej. Det här skinnet är ganska ballt faktiskt. Lite så här hemligt så. Vet inte varför jag öppnar kisten nu, eller att jag behöver ingenting. I don't need nothing. Shifty alltså. Too shifty we go then. 4 kills bara idag. Det var inte mycket. Jag blir ingen killrekord här inte. Jag hoppade för sig jäkligt snett också. Eller ganska långt bort. Det var ingen hot drop så att säga. Där har vi en liten... Nej! Det var kanske inte så nära, men ändå. Nej. Nej! Ska vi jaga den här nissen, eller? Känns ju som att han är... Goddammit, det känns ju som att han är själv. Ska han gömma sig där inne nu? Ja, det är hans gömställe. Det är nu man skulle vilja haft en rocket som man kunde dra ner den i öppningen där. But no. No rockets for us. Det här är inte jättebra egentligen, gott folk. Man är ganska... så här långt upp med 2 ballonger. Det går så här still. Och där har vi en till. Det var ganska nice faktiskt. Eller var det inte det? Han var ju ändå i fart där. Eller hur? Är det här? Det här måste ju vara hans kompis, eller hur? Det sitter ju fortfarande en snubbe in i huset där. Det här är som sagt inte så jättebra. Med 2 ballonger i den här, på den här höjden. Det bör vara relativt lätt att träffa mig faktiskt. Vad gör du nu? Jag hörde på någon stream att den här hunting rifle kallas för content rifle för att det blir så mycket kulor som... Har han smitit ut nu? Det hade han. För man hinner skjuta så många skott så att det blir mer content. Content rifle kallas hunting rifle för. Va? Vad fan träffade den någonstans? Ah, kom igen nu då. Pika nu då. Alltså det ser ut som att många av de här skotten är träffar alltså. Content rifle! Ja, jag har 200 plus skott här så. Det är lugnt, det är bara peppra. Ah, vad nära han sköt mig där. Inte han dock, men... Det är någon här som skjuter.
på mig. Är de två här framme? Nej, de är bara en. De är bara en. Ni får ursäkta gott folk, det är, jag kan inte prata när jag spelar. Det är uppenbarligen. Det skulle vara nice som sagt att ha någon sorts statistik. Typ så här många kulor har du skjutit den här matchen. Ska han stå och gömma sig här? Där har vi en till. Oh! Det där var inte han som jag jagade dock. Inte det här heller. Vad händer? Ja då! Chunk Norris. Vart är den här sista snubben då? Dog han här? Ja, han kanske dog här. Nej, det gjorde han inte. Jag hörde det alltså. Vart är du någonstans? En grapple. Skoj. Jag hade två i min, va? Jag tror det. Jajamän. Här är det två stycken. Ja, jag försökte få han på foten där, men det gick inte så bra. Nu ska vi ta han öppnar. Nej! Alltså, jag fattar inte att ingen har skjutit på mig oftare när jag hänger här uppe alltså. Han vet inte att jag är här. No scoped! Fy fan är det som händer gott folk. I'm on a roll! Jag har kört det här gamemodet så mycket nu så att jag sätter alla snipers. Nu gör jag. Jag sätter långt ifrån alla snipers gott folk. Det har ni ju sett. Jag missar ju typ 20 på raken ibland. Det här är någonting som man inte ser varje dag. En flygande buske. Oj. Värst är när man missar såna här grapples. Då är man riktigt illa ute ifall det är någon som ser den. Det är två kvar. Det är en som stod och sköt på mig när vi var uppe i luften där. Frågan är vart han är dock. Där uppe flyger du, ja. Jag vill veta vart den där andra snubben är. De kanske är polare. Eller så är de inte polare. Där sköt. Han sköt ut sig själv i stormen, gott folk. Han sköt ut sig själv. Sätt man inte vill dö på i slutet. Skjuta ut sig själv i stormen. Där har vi han. Den flygande. Den legendariska flygande busken. Alltså, han kommer dö i stormen. Oh, woohoo! Det gjorde han inte det. Han dog av en underbar snipe, gott folk. Hej, hej. Funkar den här micken? Det är Whippet här. Jag vann precis. Gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera one-shot-matcher. Jag kommer spela in massvis med videos i det här gameåret så länge det finns. Och så länge jag kan få några fina vinster som jag sa förut då. Men glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och gott folk. Använd mig jättegärna som creator code ifall ni vill. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då!